jag pratade med dig, Peter Bolin. Hej på dig. Hejsan. Peter Bolin från Malmö som varit med här i P4 förmiddag förut och pratat stenhuggar rock och hur det är att bo på Malmö och förr och nu och funderingar och sånt där. Nu ska vi prata om en man, en spännande man som jag kanske tog in när jag sa att han var en bohuslänsk bestseller, Arne Lundgren. Eller vad tycker du? Ja, Arne Lundgren är ju född i Hovenäset, författare och översättare och bokförläggare. Och han hade många strängar på sin lyra. Mm, du sa också att han blev han inte översatt själv också? Nej, han översatte massa språk, portugisiska, italienska och katalanska. Så han hade ett register och så har han bland annat skrivit massa böcker då. Och tre böcker som handlar om Bos Malmön. Just det. Stenhuggarna. Och det är de som kommer att bli, i alla fall några av dem, som kommer att bli grundplåten i någonting som kommer att hända i sommar förhoppningsvis. Ja, precis. Det är så att Per Åhlén då, Malmönfödd och med i Malmös hembygdsförening då, har fått ett synopsis som det hette, som Arne Lundgren hade skrivit på de här tre böckerna då, Stenriket, Silbrand och Sprickorna i Fors händer då, som är ett utdrag eller ett sätt att få skriva ett manus till en pjäs då. Mm. Sen gick Arne Lundgren bort tyvärr 2011 här och de här böckerna handlar om Bos Malmön och hur det var då runt 1900-talet, sekelskiftet där ungefär tror jag. Så det ska bli ett stenhuggarspel skulle man kunna säga då på Bos Malmön ifall allt precis går i lås. Och då är tanken så här då att Per Åhlén har tagit detta vidare till Maria Hörnelius då som är författare och jobbat mycket med Kent Andersson tror jag nere på Aftonskärnan i Göteborg och kan många grejer. Hon hade läst de här böckerna och blev så tänd på idén så hon har gjort ett manus då, ett manus på de här tre böckerna att kunna göra det pjäs. Och man har varit på Bos Malmön och kollat liksom ljudförhållanden och tittat ett av de fina stenbrotten då där man ska kunna göra en amfibiescen. Ja, låter som om det här är ganska långt framskridet alltså. Ja, alltså det, tankarna är ju att det ska bli av till sommaren. Det som är kruxet då, det är att det behövs pengar till skådespelare och fortsätta arbetet så. Så att man har sökt pengar via Västra Götalandsregionen tror jag och lite kulturrådet och sådär. Men jag vet inte exakt hur det har gått än. Men... Drömmen, det är alltså en sån här amfiteater ungefär va? Och ja. I ett gammalt stenbrott. På Bos Malmön då, så kunna göra några pjäser där till sommar och sen förhoppningsvis någon fortsättning fram igenom då. Och sen så massor med folk förstås som kommer dit. Ja, för det är en fantastisk plats och en fantastisk akustik och man har kollat liksom allt det här hur det skulle kunna vara. Så att det är väldigt professionella människor som jobbar med det så. Men grunden är väl också att vi Malmöpyttar ska kunna vara med lite ideellt och bygga scen och kanske vara statister och sådär. Men det är en unik möjlighet för Malmö och Sotenäs och Bohuslän då och få se hur det var på 100 år sedan. Mm. Arne Lundgren då, vad säger du om det han har skrivit? Jag tycker de, jag har ju tyvärr bara läst de här tre böckerna då, men jag tycker de är fantastiska. Mm. Och han har fått priser, men han har gjort så mycket och otroligt mycket mer. Mm. En otroligt produktiv person som skrev ungdomsromaner, som skrev lyrik, som skrev jättemånga böcker. Som översatte, ja, som du sa, till spanska, portugisiska, fick något slags fint pris i Brasilien och blev hedersdoktor vid Göteborgs universitet. Så det är inte vem som helst. Nej. Inte. Det är ingen vanlig Malmöpytte eller vad sagt, eller? Nej. Nej. Är det dags att han liksom får sin upprättelse på något sätt? Ja, det känner jag ju verkligen. Och det är väldigt Per Åhlén och de här har ju känt till han innan då. Och grejen är att han är född i Hovenäset och det var ju också ett stenhuggar fäste kan man säga. Hans pappa var stenhuggare så han har ju alltså gjort bra research. Alltså det finns ju många av namnen som är med i böckerna som har funnits och sådär. Så att det är så nära sanningen man kan komma tror jag. Mm. Ett stenhuggarliv, är det spännande att se på tror du för de som inte är stenhuggare och inte har det i släkten? Det tror jag absolut. Och dessutom så tror jag ju i den miljön som det kommer att bli då. Det kommer att bli fantastiskt. För brottet är jättevackert och med rätt förutsättningar där vädermässigt så kommer det att bli en upplevelse. Mm. Och premiärdatumet, vad önskar du? Ja, det är förmodligen i juli. Men som sagt, allting hänger fortfarande på hur det går med att söka en del pengar. Och så vi hoppas att det blir välvillig inställning till det där. Så att, men manuset som är skrivet av Maria Hörnelius, det är klart. Det ska vara jättebra gjort. Kommer du att vara med något med din stenhuggarrock också?
Förlåt? Kommer du att vara med något med din stenhuggarrock? Ja, jag har ju länge haft tanken att köra stenhuggarrock i något stenbrott. Så att det kommer att bli att vi kanske kan involvera musiken som ett inledningen är på något sätt. Att vi kör lite av de här låtarna och även som ett sidoprojekt kommer vi att köra det för att testa lite med några mer band i framtiden. För vi kommer att göra någon scen oavsett på något sätt. Så både musik och teater på Malmön ligger ja. Framför oss då, yes. Får vi hoppas. Okej, lycka till med detta. Jag tänkte att vi skulle få lite stenhuggarrock redan nu. Och då är det inte någon sån här önskelåt på sms. Så jag får väl själv ta och lägga i lite pengar så jag får spela den så här. Tror jag att det duger med 25 kronor ska vi se. Där, väl? Så. Ja, men jag kan lägga det i världens barn sen så det är lugnt. Gör det, det är bra. Gör så. Inga problem. Här kommer din stenhuggarrock. Tack så mycket, Peter Bolin. Hej. Hej. Tjäna en hand, varm flicka i vals, sen kyssa hennes hals. Men det var inte så lätt, flickan var och fiskar ett. Om du var snäll och generös, dock icke religiös. Peter Bolin, Malmön med sin stenhuggar blues rock. Förutom att jag lyckades få tag på 35 kronor och lägga i så lovade ju Peter då att skänka själv. Och för att skänka utan att man behöver önska någon låt om man inte kommer på någon till exempel så ringer man bara 099 099 52
028 099 52 028. Men så kan man ju önska en låt också.